Hej, välkommen till en ny instruktionsvideo med mig, Max Persson. Vi ska träna viktförflyttning i golfsvingen. En viktig del för att skapa kraft och bra förutsättningar att ha en bra golfsving. Men också en del som vi behöver träna mer på, som jag upplevt många golfare har ett problem med. Vi kör igång med en gång. Så det vi behöver för att träna viktförflyttning idag är en siktpinne, någonting vi kan stoppa ner i marken precis framför oss. Och jag har en siktpinne med mig här, jag placerar den rakt framför där jag kommer slå en boll. Jag sticker ner en bit för att ha den som en enkel feedback. Jag lägger en boll rakt bakom den här och kan sedan använda mig av den här övningen. Men som vi vet, när det gäller viktförflyttning så vill jag ju, om jag inte är en så kallad one post swing där jag håller mig väldigt centrerad, till och med flyttar vikt framåt framför den här siktpinnen, så vill jag faktiskt flytta vikten ifrån mig, vilket hjälper mig att skapa kraft men också skapa en rotation och en bra möjlighet till en bra sving, som sagt. Men sen vill jag naturligtvis att samma vikt kommer tillbaka framåt. Och jag har dubbla problem här som jag ser hos många golfare. Dels har vi en typ av golfare som gärna flyttar i väldigt lite vikt bakåt. De kanske flyttar höften, men de flyttar inte över kroppen och de hamnar i en liknande position som den här. Och sen har vi min absoluta favorittyp av golfare, de som aldrig kommer framåt igen, och de kan flytta bak och sen står de kvar här borta och slår, vilket innebär att de, som du ser, hamnar bakom pinnen. Det är de här som ofta upplever att de tittat upp eller gjort något annat som ligger bakom att de träffar bollen dåligt. Det är ofta det som är resultatet. Och den här siktpinnen kan på så vis, som du säkert redan har sett, hjälpa oss en hel del med att utvärdera vår viktförflyttning, på så vis se hur våran sving fungerar. Och det jag vill att du gör, det heter att du tar och ställer upp dig till den här bollen rakt framför siktpinnen. Jag har en järnåtta i min hand här, vilket innebär att jag vill ha bollen ungefär mitt mellan fötterna, vilket gör att klubban, eller förlåt mig, att siktpinnen hamnar också den mitt mellan fötterna. Och sen vill jag ta en baksving, jag vill svinga upp. Och sen vill jag därefter lyfta blicken, titta på siktpinnen. Är det så att mitt huvud är på den bakre sidan av siktpinnen? Ja, men då har jag faktiskt lyckats med min viktförflyttning. Jag tar det där ett par gånger och dubbelkollar så att det är verkligen rent. Japp. Ja, jag hade koll på det. Jag flyttar vikten lite ifrån mig, eller jag flyttar kroppen lite ifrån mig. Skulle det vara så att jag svingar och så tittar jag upp och så känner jag att jag tittar den vänstra sidan eller den främre sidan av pinnen, att huvudet faktiskt är kvar ungefär rakt framför, då har jag någonting att träna på. Är det så att du till och med kan det vara rekommendationen att ha en spegel eller en video framför som man kan utvärdera efteråt och se om det är svårt att avgöra ifrån där du står. Och nästa steg sen är naturligtvis också att ta ett par svingar där du svingar bak. Okej, den är bra. Jag svingar framåt. Tittar tillbaka. Okej, jag är förbi den där pinnen. Och när vi har gjort det och känner att ja, nu är det okej, då tar vi samma sak med en boll. Målet är att jag känner att jag flyttar ifrån den där pinnen på vägen bak och kommer förbi den på vägen fram. Det kan se ut någonting sånt här. Jag tittar tillbaka. Okej, jag är förbi pinnen. Ett bra slag. Ja, men jag är nöjd. Är det så att jag står här och slår och känner att när jag faktiskt slår ett slag att jag kanske inte riktigt kommer förbi den på något sätt, eller som sagt min absoluta favorit att jag slår ett slag och hittar sedan en position så jag kan slå ett bra slag, och så tittar jag tillbaka och säger att oj, jag är ju inte bakom, eller förlåt, framför pinnen. Men då vet jag att okej, min kropp vill röra sig bakåt, men jag bör röra mig framför pinnen för att få mer fart, mer kraft och bättre bollträff. Då vet jag också att det är någonting jag behöver jobba på. Och bara ett par övningssvingar med den här pinnen kan vi snabbt lära oss om jag är på rätt sida vid rätt stund och på så vis utveckla min sving framåt. Tycker du om det jag gör här på mspgolf.se, rekommenderar jag dig verkligen att prenumerera på min YouTube-kanal. Du missar ingenting jag gör nu eller i framtiden. Det är helt gratis och det kommer fortsätta vara helt gratis. Det finns också på sociala medier, Instagram, Twitter, Facebook. Följ mig gärna där. Så länge, tack så mycket för att du har tittat. Lycka till med träningen och kör hårt.